Om jag då går åt andra hållet, det vill säga jag börjar med C plus D och sedan ska bilda A plus B, så går det längs den här röda linjen. Först så ska jag uppåt tills jag kommer till den här punkten och sen trillar jag ner till A plus B. Så aktiveringsenergin, det är skillnaden i höjden från startläget till den här högsta höjden. Och det är i det här fallet P. Så jag skriver svar P.